Mikrofon, nu måste jag höras. Hörs jag bra? Nu måste jag höras. Och jag hör mig själv, Jesus Christ. Ja, jag hörs i alla fall. Gud så gött. Gud så gött, gud så gött, gud så gött. Det var ett tag sedan jag spelade med Kalmar FF. Senast var en 7-1 förlust mot PSG. Så att... Kul att komma tillbaka, kul att vara tillbaka. Alltså, det får väl ändå liksom... sägas att det var en match mot PSG. Det är väl hur man kan sammanfatta senaste avsnittet. Jag kommer knappt ihåg vilka spelare vi har, men jag vet att vi har Lucas Bergvall som är jagad av i stort sett alla spel, alla klubbar i världen, främst Bayern München. Och vi har en sista Champions League-match mot Sevilla som vi förhoppningsvis kan göra någonting i. Vår form är inte precis uppåt efter 0-2 mot Sparta Prag och 1-7 mot PSG. Olle Lind, ett lån. Det tycker jag låter kanon. Men annars, vi har ju några bra spelare, vill jag minnas. Känner att vi får recappa lite tillsammans. Men det bästa kanske bara är att spela mot Sevilla helt enkelt. De ligger på en 31:a plats, så de är till och med sämre än oss. Chelsea också, men de, alltså det här, vad är det för någonting? Vad är det för någonting? Alltså, Lucas Bergvall, en super talang. Kalmar FFs stjärnvitala fansen. Det var ju ändå PSG. Jag känner att vi det kan ju inte behöva betala fansen. Vad kan de ha förväntat sig? Men alltså Lucas Bergvall, supertalang 18 år. Har någon kontrakt? Okej, han har inte så jättelång kontrakt kvar. Inte jättebra. Men det är såna mesiga bud alltså. Jag tror att och Liverpool också lagt ett bud på honom. Jag har inte sett det budet än. Men vi kommer neka det också. Jag tycker det är inga pengar egentligen. Inte för en klubb som har gått till Champions League. Så känner jag att då kan han gå gratis. Om det ska vara så. Om det ska vara så. Jag gör för mig att vi gjorde en värvning också. Ronnie Edwards som inte ens kunde spela i Champions League. Så det var ju en otroligt onödig värvning. Minns jag. Jag minns till och med saker. Helt otroligt. Tjenare kungen, du är kingen Elias. Välkommen. Är det första streamen du är på? Jag tror det, det står att det är ett nytt chattmeddelande. Så välkommen. Välkommen. Välkommen till streamen. Hur är läget? Allt fint den här onsdagskvällen. När vi ska se Kalmar FF ta emot Sevilla på Guldfågeln Arena. Har du kollat på serien på YouTube-kanalen? Annars kommer du inte riktigt hänga med. Eller, jo det kommer du. Jag litar på att du hänger med ändå. Det är bara bra. Spela själv FM samtidigt. Det är väl det finaste. Ha på någonting lite i bakgrunden samtidigt som man spelar själv. Låter ljudet bra? Är det för högt, för lågt? Eller låter det bra? Nej, men det är väl det bästa med FM. När man kan ha något lite i bakgrunden. Någon som också spelar FM samtidigt som man spelar. Vad spelar du med för lag då? Och hur går det? Inga värvningar nu tror jag inte. Jag tror inte jag orkar liksom ens försöka värva spelare just nu. Adi Nalic, 27 år, skulle kunna komma in bra. Nej, jag tänker att vi, det är det som är så jobbigt med den svenska ligan. Allting liksom kommer samtidigt när man går till Champions League. Man får ingen riktig försäsong. Jag förstår vad du menar innerst inne. Jag uppskattar ett vettigt bud såklart. Svettigt bud. Får vi 20 miljoner för Zidane, jag kommer ta det. Jag kommer ta det och springa ifrån. Nej, han är jättebra fotbollsspelare. Så det är inte det. Tyvärr har inget musik i bakgrunden, men det gör ju det möjligt för den som tittar att ha på lite sin egna musik i bakgrunden än min copyright, copyfriade musik i bakgrunden. Där la PSG ett bud. Alltså jag kommer bara gå crazy. Alltså ge mig han har friköpsklausul på 23 miljoner. Ge mig det. Ge mig 22 miljoner. Och sen över de kommande 12 månaderna så ger ni mig 25 miljoner till. Då kan vi snacka PSG. Nej, okej då, fan.
Carlos Moros Grazia, han tror jag ändå har gjort sitt i klubben. Kan ju få lite cash för honom. Det kanske var lite väl. Hej. Cesar Santin varnar Kalmar FF för Nicolas Otamendi. Han är ändå ganska till åren, men han har faktiskt fått bra för Sevilla. Så han är väl en definitivt rimligt hot. Niklas Hansen, vår striker som, vad jag inte gillar att se en anfallare utvecklas så dåligt som han. Men rotationsspelare, då är det inte värt att låna ut honom. Tänk på det, ska man låna ut spelare? Gör så att de faktiskt spelar. Nyckelspelare, startspelare, bara att de spelar. Det är otroligt viktigt. Få upp moralen lite. Grattar alla för att de har tränat så bra. Roberto Hansson, som jag tror otroligt mycket på. Otroligt. Riktigt solid mittback, alltså, som utvecklas fint. Bara 17 år, kommer från akademin. Bra namn också. Sean Lyme, en kompis i RDVs, är ösat när han är PSV. Har väl inte direkt gått jättebra nu, bara ändå jag har lite strul med taktiker. Tar väl alltid lite tid i början. Men hur är Jeppe Karlsson då? Svårt att få igång honom, antar jag då. Jag tycker också, alltså det är inte alltid självklart att få dit en taktik som funkar. Så det är inte självklart. Det känns som många tycker att det är ganska enkelt, men jag har problem ganska ofta också. Så du är inte ensam. Du är inte ensam. Det är så, det här är så viktigt. Så viktigt. Att riktigt snacka med mina spelare. Jag ska gå igenom ännu mer sen. Kanske lite off cam också. Det är inte jättebra content. Och hylla spelare. Jag gissar på att, alltså det är såna skitbud. Alltså vad gör liksom 2,45 miljoner upfront? Det gör ingenting för oss. Ingenting. Jag orkar inte ens bry mig om det. Det jobbiga är att det har ju kommit lite uppdateringar sen jag spelade med Kalmar FF senast. Så den taktiken som kanske funkade innan, finns ju en risk att den inte funkar just nu. Söderberg i Bergvall, Rosengren, Bergvall, Mark Olsson. Det är ett mittbackspar som kan få människor att må riktigt dåligt. Berg på topp, jag kan spela Silas, Eid, Bergmark, Olsson, Olafsson, Rosengren, Bergvall, Söderberg, Jensen, Chavon. Alltså det är inte ett jättebra lag. Det behövs mer. Började starkt med att Jeppe skadar första 4 månaderna. Men han har precis kommit tillbaka nu. Grekiska Pavlidis på topp har varit otrolig. Ja, jag vet om det. Jag har spelat lite med Alkmaar. Jag spelade nog en säsong på en stream, har jag för mig. Eller typ en halv säsong. Och sen, jag har aldrig varit konsistent med mina streams, tyvärr. Det blir lite så när man har en YouTube-kanal också, som man försöker ladda upp regelbundet. Då hamnar ju streamen lite i bakgrunden. Eller lite i passagerarsätet. Men då ska vi se. Sevilla. Vad har ni att komma med? Troligtvis mer än vad vi hör, om man säger så. Och här kommer Sevilla. Nickas ribban och rensas bort. Jag vill egentligen bara att Champions League-gruppspelet ska vara slut. Vi har haft det tufft. Vi har haft det otroligt tufft. Men så är det. Vi har haft ett skott i mål. Eller inte i mål. Absolut inte i mål. Och här kommer en hörna igen. Men det är mittbacksparet vi har. Det är ju tråkigt att det är på det sättet. Deras första mål för säsongen. Första målet för Sevilla. Montiel. VM-vinnaren i verkligheten. Och det här går inte. Det känns som en straffsituation. Eller rött kort. Inte rött redan nu. Oj. För jag vet, var det inte typ, Sätra gick väl i pension. Moros Grazia har vi sålt nu, eller jag vet inte. Så att det ser inte så jättebra ut. Rosengren nu då, kan vi få ett läge? Silas, Nwankwo. Var inte offside. 2-1, vi har i alla fall gjort ett mål mot Sevilla.
Silas Mwankwambo är ju verkligen, med tanke på att han bara är 21 år, vilket man kan diskutera, så är han ju definitivt en framtidsman i det här laget med de statsen han har. Pacen, spel utan boll, bra avslut. Han borde vara en kanonanfallare i Premier League, eller i Allsvenskan. Jag vet, växa in oss lite i matchen. Det har, alltså jag skulle säga att vårt bästa material är på mittfältet. Det tycker jag är hög kvalitet. Jensen, lite hög det, alltså det var ju vad man jämför med. Hög allsvensk nivå. Vi vann ju faktiskt inte Allsvenskan här för mig nu. Jag tror det gick inte så jättebra i Allsvenskan, men vi gick inte till Premier League och det där är ett självmål. Nej. Men Elias Olsson har det tufft och ja, vi har ett jobb med den här truppen ändå. Som jag inte ens vet om jag klarar av på en stream. Så svårt att fokusera när man streamar också. Det ska vara lite kul. Samtidigt som man försöker bygga ett lag. Det är respekt till folk som streamar och lyckas. Kalmar FF har ett helt berg att bestiga. No shit. Vi gjorde ett mål i alla fall. Ursäkta mig. Men om det är några nya som har kommit till... Ja, Tobbe, tjenare mannen, välkommen! Välkommen till den här lilla mysiga onsdagsstream när vi blir riktigt mörbultade av Sevilla i sista Champions League-gruppspelet, men Lukas Bergvall i alla fall! Så hade vi haft ett okej försvar i den här matchen så tror jag att vi hade kunnat få med oss någonting. Men just nu är vårt försvar riktigt risigt. Jag är, ja. Elias Olsson på 5,8 åt gult. Montiel sätter den. Det är hans andra mål. Tredje mål. Nej, andra. 5-2 till Sevilla. Vad kan man göra? Älskar Sleipner. Kommer bli guldsäsongen nu. Ja, har du sett senaste avsnittet eller? Oh, Aid med ett hyfsat avsnitt. Har du sett senaste avsnittet? Som släpptes idag. Så om ni inte har kollat det. Jag kommer inte ens ihåg hur man gör en sån här. Det kommer väl, blir det ett mål till oss kanske? Sista som händer. Bergvall till Mohamed Aid. Jag kommer försöka förresten, bara så ni vet det, flytta denna hit tycker jag kanske. Det ser väl kanske lite bättre ut. Så man ser. Ja men som sagt. Videon finns ju uppe för alltid. Det är ett riktigt bra avsnitt. Jag är riktigt nöjd med det faktiskt. Men jag kommer. De här livestreamen kommer jag försöka redigera. Inte jättemycket redigering. Men att också ladda upp på YouTube. Så man kan se det i efterhand. Det är mitt mål i alla fall. För det känns som att då blir det lite mer värt att streama för mig som håller på med YouTube. Om man också kan få ut lite content. Vi slutar på en... ja, ändå respektabel 28:e plats i det här nya formatet. Vi började bättre. Avslutade sämre. Vi tagit emot för sitt allokerade matchprispengar för oavgjorda matcher. Pengarna delas upp bland lagen baserat på antalet vinster. Det var det. Det blir inget vidare i Europa League kan jag meddela. Och direkt nu så börjar vi försäsongen med träningsmatcher. Så det är kul. PSG lägger bud på. Det är ett skitbud. Jag har ingen anledning till att acceptera det. Och inte Niklas Bergmark heller. Inte där vi är just nu så känner jag inte att jag vill sälja spelare. Jag känner inte riktigt att jag vet vad vi är. Om man säger så. Nej, men det är ett riktigt bra avsnitt faktiskt. Så det rekommenderar jag. Nu ska jag testa om jag lyckas. Händer någonting nu? Ja, där ja. Glöm inte bort att prenumerera. Men det antar jag att du redan gör, Tobbe. Det antar jag att du redan gör. Vi ska gå igenom lite nya träningar för våra spelare. Jag vill nå att Otto Rosengren ska bli lite mer allround. Förbättra sitt offensiva och defensiva spel lite. Samtidigt som kommer sätta på alla under 25 att de ska träna på snabbhet.
Det har jag lärt mig tack vare FM Danne. Som är en otrolig, otrolig FM-spelare. 10 gånger bättre än jag någonsin kommer vara. Så är det. Trots att jag då vann över honom i på en draft. Eller jag har vunnit alla gånger vi någonsin har draftat tillsammans. Så är det. Men det vill han inte höra. Det vill han inte höra. Men det är så är det. Så är det. Hur är läget, Tobbe? Är allt för fint? Kör du någon save? Spelar du FM? Eller tittar du bara på folk som spelar? Man gillar ju vad man ser. Noah Söderberg. Axel Lindahl behöver jag inte ändra någonting på. Inte Todd Ellis heller. Men han ska vi ändra snabbheten. Här också snabbheten. Hey. It's a return of the net. Jag vill ju faktiskt spela Ronny Jansson nästa säsong. Tror att han skulle kunna bli en Premier League eller en allsvensk mittback, för att säga Premier League hela tiden. Snälla någon. Spela inte just nu, jävligt mycket kneg. I feel ya. Följt dig sedan dag ett på Dalstorp. Ja, är det du, Tobbe? Då vet jag ju. Om det är du som har skrivit till mig på Twitter, så vet jag vem det är. Ja, fasen, det är, jag känner det också. Det tar på krafterna med att både spela in videos och kneget som jag har. Det tar på krafterna, kan man verkligen säga. Men jag klagar inte. Jag älskar allt med min YouTube-kanal och allt. Det är otroligt stöd. Och nu åker vi mot 1000 prenumeranter. En dag ska jag vara där. En dag ska jag vara vid 1000 prenumeranter. Det har varit mitt mål sedan dag ett. Och nu, typ 2 år senare, så är vi ju närmare än någonsin. Så att... Dela med det. Så, jag bara längtar till dagen. Det kommer vara amazing. Men det är ett tag kvar. Benny Traoré, du har varit riktigt dålig. Alltså, riktigt dålig. Lukas Bergvall. Men det kanske kommer tillbaka lite FM. Har du FM23 eller? Eller har du inte skaffat ens det? Det kommer ju lite perioder, tycker jag i alla fall. Det går lite perioder så här när man har tid och inte tid. Så jag tänker att du kan inte spela nu, men du kanske spelar om 2 månader eller så. Return of the Mac. Lukas Berg, förkasta alla bud. Det är skambud på honom. Jag skiter om man blir sur. Nej, bara 22 bara. Du kan ju, om du inte har gjort det än, kolla in Nollens YouTube-kanal. Han ska ha giveaway nu. Så kan du i alla fall vinna. Det kanske kan vara lite värt ändå. Han har en giveaway på FM23. Så om man är prenumererad på hans kanal, vilket jag tycker man ska vara, för han är grym. Heja Kalmar, Blakey, hej! Välkommen tillbaka, eller det är välkommen tillbaka till mig, antar jag. Det här var inte igår. Känner mig lagom obekväm. Rosengren, visa positiva framsteg. Alltså, vår trupp är så all over the place. Jag är lite sugen på bara dra världens... jäkla rensning. Det värsta är att vi har Svenska Cupen om 17 dagar typ. Så att om jag drar världens rens, fast då vill jag ju bara rensa spelare som inte är bra nog. Typ Simon Skrabb, han har ju gjort sitt. Vi kanske kan till och med få lite pengar för honom om vi har tur. Lukas Röse kommer lämna, så jag tänker flytta ner honom till reservtruppen. Men ska vi börja med lite rensning? Det blir ju som sagt inte så mycket matcher och sånt. Jag ser rutinerad av, det är bara filtret. Och äggformade kameran.
Det är bara kameran. Nej, hur är det med dig då, Flike? Allt väl? Hoppas allt är väl med dig. Adelstein som ska väl också lämna. Dra ner honom till reservtruppen. Jag ska skaffa... Taskigt att skaffa ett smeknamn på någon som bara sälj på slutet. Simon Skrabb, sälj! Sälj, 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 sälj! Kom hit, sälj! Fredrik känner sig också som spelare. Vi kanske kan få lite pengar för honom. Han börjar komma upp i åren. Skulle kunna vara bra. Jag tror han är på väg till Internacional eller vad de heter. Den brasilianska klubben. Hallå, eller jäkla hela rutinerade ligan är på väg in. Tjena Jostik, allt fint med dig. Ser jag rutinerad ut i min äggkamera? Jag har alltid fint haft en hysterisk höstvinter med jobbet, men vi har landat. Så nu är lite mer tid för att njuta av typ sånt här gött. Gud, så gött. Jag har väl lite också lite samma där. Det känns som att våren är på ingång och allt det vackra med våren kommer. Det känns fint. Det känns fint. Och United spelar bra fotboll. Sen allting som pågår med klubben, det behöver vi inte ens gå in på, men... Så Friedrich kan vi sälja. Olafsson ska vi... Jag tycker väl han är tillräckligt bra för att ha kvar. Oliver Berg, sälj. Han behöver komma upp i åldern nu. Han har gått till Djurgården i verkligheten. Jag orkar inte med honom. Eller, han är jättetrevlig, verkligen. Kanonkille. Kanonkille som jag redan saknar i Kalmar FF. Som QPR-fan så har jag lärt mig att aldrig säga något nej om andra klubbar. Nej, jag var det nu förra lördagen, vann QPR då eller inte? För jag vet att jag snyggt Elias, snyggt 5-2. Börjar taktiken sätta sig nu eller? Nej, jag kom ihåg att vi körde stryktipset. Men jag vet inte om det var att QPR svek oss eller räddade oss. Jag minns inte riktigt. Vann de eller? Eller hade vi ett kryss i den matchen? Jag kommer inte ens ihåg. Mötte de Huddersfield eller någonting? Daniel Eid. Det finns ingen andlig. Hans kontrakt går ju ut. Nej, vi har en riktig kläns. Vi har en riktig kläns. Axel Lindahl, du får vara kvar tror jag ändå. Bara för att du har lite pace. Bara för att du håller lite pace. Daniel Eid flyttar ner till reservtruppen. Oliver Berg flyttar ner. Flyttar ner honom till... Så kommer han sura och så kommer han dra ner i värde. Johan Karlsson erbjuder till klubba. Lägg till på icke önskade. Sälj för värdet. Modus Grazia. Sälj för värdet. Benny Traoré. Lägg till på utvecklingslistan. Det enda jag bryr mig om att han är regelbunden startspelare. Har inte följt dem så noga denna så att jag har haft sparsamt med sviter. Ska jag ta tag i nu. De har väl inte varit jättemycket att följa, vill jag minnas. De har sett riktigt, inte för att jag har sett dem spela. Jag har väl mest följt dem via stryktipset. Och jag har väl lärt mig att inte tro på dem för mycket. QPR, vi ska kolla dem, se hur det har gått för dem. Eller har de lite känning på playoff? Jag kollade deras senaste match. Det är nog inte mycket att titta på. De vann alltså senast 17 december. De spelade 1-1 mot Huddersfield och jag hade ett spikkryss i den matchen. Vem tränar de? Vem tränar QPR? Neil Critchley, han har inte hört talas om. Kan det vara en interim? Ja. Jag tror du är rätt. Du ska inte förlita dig på dem, nej. Min kompis brukar alltid fråga så här, lite om tips och sånt. Jag brukar alltid säga, jag har lite några principer. Dels, jag tippar aldrig på att United ska vinna. Nu har det börjat vända lite. Men jag tippar oftast inte på att United ska vinna. Jag tippar inte på italiensk fotboll. För det är ett hål jag inte vill sätta mig. Och det är typ det. Men det börjar komma in på att Stoke får man alltid helgardera, för det vet man absolut aldrig vad man har dem. Det är alltid det man inte tippar. Flytta till reservtruppen. Bergmark tycker jag inte heller är bra nog för att spela, så sälj för värdet om vi kan få in ett bud. Bjärkebo ner till reservtruppen.
Silas får kvar, Tolkas får kvar, Tordellis får kvar, Kevin Jensen får kvar, Söderberg, Chamon, Videskog. Lägg till på utvecklingslistan, regelbundet startspelare. Och så går vi vidare, Elias Olsson, du är inte bra nog. Sälj för värdet. Det här är den stora rensningen alltså. Ronny Jansson, dig vill, du vill jag ska spela. Leon Isa, utvecklingslista. Regelbundet startspelare. Edwards, du är ju vår stora stjärna som vi tog in för 52,5 miljoner. För att ha med honom i Champions League. Jag vill att vi får honom för Skybet League One. För att vara med i Champions League. Då snackar. Så kunde vi inte ens registrera honom. Ja, Kasper Andersson, du är väl tillräckligt bra. Du är bara 19 år. Lukas Bergvall, Roberto Hansson, Benny Larsson. Dundernamn. Inte jättebra utveckling på den gubben. Men och. Joakim Olausson som vi lägger till på utvecklingslistan tror jag som regelbundet startspelare. Så har vi gjort, börjat vår rensning i alla fall. Edvin Krona, 25 år, gått från Malmö till Ranheim för 600 000. Han kan inte ha spelat mycket i Malmö. Jag har stor respekt för honom, men hans karriär har inte gått så jättebra. 9 matcher för Brommapojkarna, det var det han gjorde i Malmö. Vad kör du för skin? Kalmar får typ bästa regions i Sverige, vad upplever av FM23? Jo, men de får ganska bra. Jag kör skinnet som heter så mycket som SAS 23.6. Alltså det är mycket information på skärmen och det gillar jag. Det gillar jag. Det är om de har fått lite bra. Erik Holmgren är en sån spelare även. Alltså sånt här kan göra att jag går in i en FM-depression när jag ser sina talanger som utvecklas här. Och man bara, vad är, tycker du inte om mig? Eller vad? Ja, jag har ju läst FM Dannes träningsutbildning nu på FM. Så att nu hoppas jag att vi kan turn a page här. Men visst, de får några fina talanger. Alltså Niklas Hansson, det är ju inte en dålig talang. Redan 17 år. Så bra som man är. Roberto Hansson, det är min favorit. Dels namnet är fantastiskt, att han heter inte Robert Hansson utan Roberto. Liten brasiliansk touch på killen från Öland. Har en landskamp på U18-nivå. Jag tror att han kan bli riktigt, riktigt bra om vi kan få upp hans koncentration, kyla och positionsspel lite. Så han kommer nog få mycket speltid nästa säsong, kan jag tänka mig. Kanske till och med en startmittback bara för att Joakim Olausson också en spelare som har potential. Jag bryr mig inte om den här träningsmatchen överhuvudtaget mot Rakov. Det låter som en spritsort. Gillar allt förutom spelarprofilen. Ja, men ja, oh, Jesus, vi förlorar mot Rakov. Jag gillar denna, gillar jag inte heller. Men denna. Den här. This is my kind of cup of tea. Den har fasiken allt man kan önska sig. Man kan kolla på statistik, anfallsstatistik, mittfältsstatistik, försvarsstatistik, mål och per 90 minuter samt en overview när väl säsongen är igång såklart. Man kan kolla på träningen, man kan hylla honom, man kan ändra hans hans träning inne här. Information, man kan se all information. Nöjdhet, hans positiva, negativa. Kontraktsituationen, alltså övergångsstatusen. Man kan ändra allting här. Medicinsk rapport, historiken, statistik. Alltså kolla på det här. Ska man ju på form? Nej, vad gjorde jag nu? Men jag önskar att det här var startskärmen. Jag vet inte om man kan ändra det. Det gör mig ledsen. Jag hade velat ha det här som startskärmen. Men det kan man nog inte. Nej, men den har allt. Alltså kolla på det här. Kolla på det här. Inte att jag använder någonting av det. Men ändå. Jag gillar det. Du kan ändra dina inställningar. Hur? Teach me master. Är det du inte gillar eller? 7 räcker med fler karriärstatistik ut och dock. Samt nu kan man klicka i att FM ska komma ihåg. Du. Hur fixar man det då? Så råkar jag trycka på 0.
Och startsida. Profil. Sortera. Efter engelsk. Kan, var det så? Ah, nej, starta. Sen kan man klicka och säga, jaha, så när du startar nu så, ja, är det så alltså? För det har varit så, det var väl på typ FN22 att, eller i alla fall hade jag för mig, det kanske bara var att jag inte visste det. Att det ändrades direkt när man gick någon annanstans. Men det kanske går att fixa nu. Det kanske går att fixa. Det här är content. Det här är content at. För det sög ju. Det avskydde man ju. Men det här är min favorit page. Jag tycker den är. Men så, alltså har man den inte, har man egenskaper som första och inte profil, så blir det ju, då går man aldrig in på denna. Man är ju lat. Innan man var tvungen så fick man ändra rutorna varje gång man laddade spelet typ. Ja, det sög. Det sög. Jäklar vad vi måste värva spelare, alltså det här är inte bra nog. Och vi har så mycket skitspelare, alltså vi har så mycket skitspelare. Det är otroligt. Friedrich får fortsätta i, han har ju ett bud på sig. Jag tror jag typ kommer acceptera det och sen satsa på att få in en svensk ung målvakt. Så Friedrich, hej då. Hej då Friedrich. Drar ni honom till reservtruppen för han kommer att sticka hem till Brasilien. Men hur är läget, Jostik? Jag vet inte om jag såg det. Jag såg att du har streamat ganska mycket på sista tiden, stämmer det? Men jag har inte hunnit, jag har ju aldrig tid att kolla själv. Det får jag med handen på hjärtat erkänna. Livet kommer emellan, så att säga. Just nu ser det ut så här. Vi har Kasper Andersson i målet. Vi har Axel Lindahl på högerbacken. Olafsson på vänstern. Inga problem där. Det kan vara okej med för allsvenskan. Här blir det ju såklart Ronnie Edwards, vår engelsman, som kom in. Inga konstigheter där. Skicka på intensiv språkkurs. Så han lär sig svenska. Och tillsammans med honom, det är här vi saknar mittback. Men just nu är det ju Roberto. Roberto och Ronnie Edwards. Alltså det är ett sånt. Det är ett mittbackspar av drömmar. Otto Rosengren som kommer. Vad är hans bästa position egentligen? Bollvinnande mittfältare. Ja, men varför inte? Varför inte? Spelar någon som en bollvinnande terrier på mittfältet då? Varför inte? Och så har vi ju ingen mindre än Lukas Bergvall. De tyckte alltså att Ronny Jansson är ungefär lika bra som honom. Ska vi ta och jämföra dem? Eller det känns som att mina assisterande har ryckt på eller någonting. Fast jag måste erkänna att jag har inte fått Lukas Bergvall att utvecklas så mycket som jag hade velat. Men jag skulle fortfarande inte säga att Ronny Jansson är bättre för, ja. Nej, jag skulle inte säga att han är bättre. Inte som en central mittfält på anfall också. Ronny Jansson, du är ju i, men kanske en löpstark. Det här är spännande, men jag skulle nog hellre spela, skulle hellre spela Noah Söderberg där faktiskt. Eller nej, kanske Ronny Jansson, varför inte? Why not? Och sen är det Chamoun här som aldrig presterar. Han har ju lite dålig arbetskapacitet, vilket jag tycker är tråkigt. Så idag är vi på väg härifrån. Kevin Jensen upp istället. Och så kör vi Silas Nwankwoko. Så det är försvarsspelet vi måste utveckla. Fredag och lördag i helgen. Nice. Jag tror att det var på din Discord. Det såg ut som du hade många tittare. Fan, det såg typ, det brukar alltid på mina står det typ att jag har alltid så här när man, jag vet inte hur de mäter ens hur många det står när man lägger upp på ja, kolla. Så att någon annan streamar nu också. Kul. Kanske man kan konkurrera med honom. BRB. Ja, det hoppas jag. Att du inte använder kommandot. Jag blir lite ledsen. Lite sårad. Lite sårad.
Vincents Böfhaus kommer ju spela Edward som en tro som en spelskicklig försvarare. På understöd kanske. Kanske som på understöd. Varför inte? Är han höger eller vänster fot? Oh, tvåfotad. Men vi ska gå ut på en mittbacksjakt. Jag vill ju egentligen ha in en svensk mittback. Det är väl målet. Se vad vi kan hitta för svenska mittbackar. Erik Björkander från Alte. Alltså han ser så medioker ut. Så jag vet inte vad jag ska ta vägen. Han ser så medioker ut. Jesus Christ. Det finns så lite spelare. Alvarez Perez vet jag ju. Hade jag i min förra Kalmar FFC tror jag. Eller någon Dahlstorp. Det var någon Dahlstorp. Alltså vad är det här? Det finns ju inga spelare. Är det jag som inte har något scoutpaket? Jag har inget scoutpaket. Ja, det blir ju lite problem. Kvarvarande. Vi kan köra världen för fasen. Inte att det borde öka, men då blir det i alla fall några andra spelare. Gustav Henriksson och Edvin Otelgen. Tell you what. Han ser ganska bra ut. Ganska bra ut. Och Johan Bongsbo vet jag ganska bra i verkligheten. Han har väl gått till något lag. Men han skulle kunna komma in och prestera, tror jag. Edvin Tellgren. Henriksson. Vi scoutar dig. Jag skulle ha råd med det. Definitivt. Han är ung. Någorlunda för en mittback. Jämför honom med Elias Olsson. And we're laughing. We will be laughing. Om jag ens hittar Olsson. Nej, jag är där. Alltså inte så mycket bättre, men han är ju bättre. Definitivt bättre, jo, bättre på i stort sett allt. Gustav Henriksson skulle kunna komma in. Om vi struntar i den svenska delen då. Vad kan vi hitta då? Alltså, Christos Kalives från Crystal Palace. Zhang Sheng. Ja, men jag kommer inte betala 90 miljoner för honom. David Jimenez. Alltså jag är ju... Kanske ska jag ranka dem efter hur dyra de är. Positionsspel 15. Tacklingar, markeringar. Och sen lägger vi också till. Så lägger vi också till. Att han är över 1,87. Se om vi kan hitta någon. Här har vi. Finnur Thomas Palmsson. Palmason. Är det någonting att ha då? Är det någonting att ha? Tror ju typ inte det. Hur gammal är han? 23. Alltså, scoutrapporten är ju att han skulle vara en framstående allsvensk mittback. Men han skulle vara lite för dyr tycker jag. Lite för dyr. Lätt hellre lite unga talanger då. Sebastian Henriksen. Tror inte det va? Vad skulle Maxim Solas kosta? Nej. I just came to say I hate you. Du. Kan vi hitta någon? Nej. Okej. Lund Jens. Alltså vad jag hade. Vi kanske. I tell you what. Jag hade kunnat ha råd med Valdemar Lund Jensen. Den här 21-åringen ser juicy ut. Riktigt juicy. Skulle jag eventuellt kunna låna in honom om vi inte kan värva honom. Och sen har vi Maudo som också ser bra ut. Han ser bra ut. Simon Skrabb, inga köpare.
erbjuder klubbar, ospecifierat pris. Bara se om det är någon som kan tänka sig. Berg, inga. Kan vi sälja honom för någonting? Han har säkert ganska bra lån också. Guys, han ser ut som den nya Olof Mellberg. Tänk det, herregud. Vilka hyllningar. Flera bud på Moros Grazia. Vi kommer neka den och acceptera den. Till Granada. Och rotationsspelaren är då förkastat bra. Lukas Röse lämnar oss. I just came to say 3 miljoner. 3 miljoner för Simon Skrabb, det tar jag. Allt vi kan få. Ravioli. Cobe Franklin. Eller Sakriasen. Du. Sportchefen väljer redan nu att värva tillbaka Jostic för 45 miljoner kronor. En bra deal. Ja, det får vi väl se. Vi är glada att Jostic är tillbaka hos oss i alla fall. Välkommen tillbaka. Hoppas ditt lilla besök, vad det nu var lyckat. Even Hovland 35 år. Tror väl inte det. Inga bud. Moros Grazia på väg att flytta. Bergmark, inga köpare. Erbjud för vad som helst. Olsson, inga köpare. Det säger mycket om deras kvalitet. När ingen vill köpa dem för sitt värde. Låna Bergmark. Alltså jag hade typ kunnat gå med på att låna ut honom. Alltså. Undrar om Tobinska att gilla din göteborgska. Jag antar väl att han hade tyckt om min göteborgska. Jag pratar ju mer göteborgska än Tobinski själv, om man säger så. Vi har ju en god gubbe som gillar att hänga på i fäskekyrkan. Lät det bra eller? Jag förstår att det känns lite dåligt att Friedrich lämnade. Vi måste skaffa en målvakt, just det. Kasper Andersson won't do it. Okej. Sportchefen. Can you do some for me? Can you find the next goalkeeper for me? Göken Ackan. Det brukar väl bästa vara först. Ivica Ivusicic. Alltså, han ser ju inte dum ut. 1,95 lång. Ställ en förfrågan. Det värsta är väl lönen. Det värsta. Nej, 135 000. Inte så farligt. 10-10 skulle glömma igen. Jag kan ju försöka på en. Jag har försökt. Jag har varit lite nära på. I min Sleipnir save. Att testa köra en liten. Liten Norrköpingska, men jag är lite rädd att jag ska bli sågad av dig. Jag menar välkommen tillbaka nu till... Nej. Norrköping, jag kan ju bara göra välkommen till Köping. Eller till... Ja men kolla här. Det är väl lite West Wake och upp mot Söderköping och så va. Västervikiska. Ja, ja. Västervikiska. Jag tycker att vi hade en västervikisk. Alltså vi har inga ledare i truppen alltså. Ronnie Edwards, då är inte han ledare. Nej, 10. Det är bara hämra västervikiska. Alltså så många som har hånat mig för min kalmaritiska känner jag att jag har ett frikort. Härma, ja hämra. Jag tror du menar liksom hammer. Hammer västervikiska. Västervikiska. West Awake, välkommen till West Awake. Vi är i Norrköping.
Så jag tänker, jag försöker, när jag tänker på Norrköping ska jag tänka ju på men kom då. Jag ska, vad heter han nu? Jag är en vampyrkillen. Askan är den bästa jorden. Och sen avslutade det med dö. Va? Jag menade, det var ju Krunegård, jag menade dö. Och va? Ja, ah, det är ganska bra va? Det är ganska bra. Ja men dö. Du kan ju inte parkera bilen här, fattar du väl va? Dö. Du kan ju inte parkera här, va? Ja, ah, det är ganska bra. Ronny Jansson skadad. In med sidan där. Du. Regelbundet startspelare i Braga. Du. Ja, men snart får väl. Så tror jag den här teststreamen är på väg mot sitt slut. Ska vi spela den här träningsmatchen, se vad vi är för någonting? Nej, jag kommer inte spela den här träningsmatchen. Absolut inte. Absolutely not. Absolutely not. Kan vi vinna över Ishöj? Ishöjeröj idrottsförening. Ishöj idrottsförening. 6-1. We're gonna win the league. We're gonna win the league. Cause we are Kalmar FF. Cause we are Kalmar FF. Silas. Mäktigt, mäktiga Silas. Alltså nu när vi kopierar rakt av FM Dannes träningsscheman så kommer flyga. Vi kommer flyga. Var det så alltså att Jostik lämnade för att jag pratade så dålig norrköpingska? Är det så? Han ba, nej. Nu skiter jag i det. Jag förstår honom. Respekt. Respekt. Då ska vi se. Jag är lite sugen på Alvarez Perez. Jag tror vi skulle kunna utveckla honom väldigt bra. Skulle kunna få honom för väldigt lite pengar. 1,8 miljoner. Det är ingenting för oss just nu. För vi är stora, mäktiga Champions League-spelande Kalmar FF. Ah, näringskedjan. Rage quittar och flippar bordet. Jag förstår det. Förstår det mannen. Jag hade gjort likadant. Jag kommer behöva Edvin Tellgren också. Vi behöver en lite nya mittbackar. Svenska som kan ta det här framåt. Alltid när man säger så. Det låter som en sverigedemokrat. Bångsbo, du får inte vara med. Henriksson, du skulle kunna. Lite för dyr lön. Vem är den gubben? Vem är den emojin? Vem är den emojin? Det är en otrolig emoji. Alvarez Perez, truppspelare, låter bra. Du kommer troligtvis kanske till och med vara en startspelare. Bara för att vi vill utveckla det. Tellgren, välkommen. Rotationsspelare, 100%. Så, Norrköping, för att låna tillbaka. Nej, ni har accepterat budet. Aldrig i livet. Du är ny på Twitch va? Här ska jag inte lätt. Vänta. Ja, jag är ny. Okej, jag är ny. Jag är så jäkla ny. Alltså vi ska bygga det bästa jäkla laget som Sverige någonsin har sett. Inte jättesvårt, men alltså det är laget i Allsvenskan som stör mig mest. Oj. Ouch. Ja, det var inte så jättekul. Rest in peace. Total biscuit. Cancer, hemskt. En av de första och största på YouTube.
2010, då var jag, det är för 13 år sedan, herregud. Då var jag 13 år, så kan det stämma något sånt, 13-14 år, så att jag var väl inte riktigt i svängarna, riktigt. Det var precis när man började liksom. Jag var inte riktigt slow bloomer. Jag har inte bloomat än. Hoppas det kommer. Då ska vi kolla laguppställningen. Det tycker jag. I Manchester United. Alltså matchen som börjar vid 21.00, det är slutet för mig. Det är slutet för mig alltså. Kan jag göra det här nu? Nej. Men vad? Och det är där den är. Det är där det där jobbiga ljudet är. Jag hör det här jävla ljudet som kommer på. Det är den här jäken alltså. Bort med den. Den där har kommit du. Han var rätt bra på att piska på dumma äckliga spel för idag. Det gillar man ändå. Det gillar man. Det är denna jäklen. Det är denna som har förstört så mycket för mig. Jag har hittat. För alltid när jag har startat den här OBS-grejen så kommer det alltid upp så här. Och sen kommer det fram någon typ arabiska. Och man bara, jag vet inte vad det kommer. Ja, har en YouTube som går igång på OBS. Ja, nu tar jag bort den bara för det. Nu tog jag bort den. Garnacho, Weghorst, Fernandes, Rashford, Fred, Sabitzer, Varane, Martinez, Shaw, Dalot. Och det sker. Förvånande att se Dalot tillbaka direkt sådär. Jag hade nog förväntat mig att se Wan-Bissaka. Du vet ju vad jag tycker. Jag stick om Gnonto Pronto som Leeds har på vänsterkanten. Gnonto Pronto. Det är ett problem. Och så har de ju precis sparkat Jesse March också. Men Leeds försvar, det borde liksom inte ens få existera. Jag gillar att de värvar Weston McKennie också. Mest att han är amerikan, antar jag. Och så sparkar de tränaren dagen efter typ. Han är fin. För det var drum and bass. Snabbt vad det var, för det var drum and bass. Lite känns som att de är på dekis tyvärr. Ja, alltså det är, jag tycker det är så tydligt så här, man ser lag som inte riktigt har rätt styrning och så blir det att de liksom panikar. United har varit det i många många år, Arsenal också. Och så syns det så tydligt när det inte liksom är jättebra bakom kulisserna. Ta ett lag som Brentford, även om de säljer spelare så känns det ändå som att liksom it's fine, de har ett system som funkar från grunden. Men Leeds har det känts här liksom, även när de gick upp, men då har de ju Bielsa och det räckte. Men nu känns det bara som att de värvar hejvilt. Italiano, ja det hade varit fint. Men de har ju en italiensk ägare. Jag vet väldigt lite om Italiano, men det är ett dundernamn på en italienare. Det är den där jag vet. Oj. Fick ett litet kantamärken. Oj, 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 oj. Jag fattar en kant. Det var en kompis till mig som skickade att enligt Footmob att Weghorst spelade på kanten. Weghorst på kanten och Garnacho på topp. Absolut. Ja, just det, den som var Fiorentina. Grejen är, har han ens gjort det så bra i Fiorentina? Alltså, jag ser Fiorentina spela floppigt hela tiden alltså. Men han är väl ganska ung eller lite lovande antar jag. Ohoho, nu har vi säkrat upp mittbacksparet. Hansson, då blir frågan, ska man låna ut honom? Ska man låna ut honom en säsong? Hur bra är han? Han är tillräckligt för superettan. Ljungskile, vad spelar de just nu? Spelar de League One? Division 1? Det hade varit... Åh, det är inte en spelbar liga.
Rackarn, sa jag bara. Oskarshamn spelar jag absolut inte i Superettan. Nope. Men om jag lägger honom på utvecklingslistan. Så länge han är en viktig spelare. Och så tar vi in... Säg inte att han kom i ungdomslaget. Vad håller vi på med? Vad är de än? Nej, de kan inte ha kommit in. Jo, de borde ha kommit in. Alvarez Perez. Jag tror det blir Edin Tellgren som ska starta i Svenska Cupen nu. Många som vill se han tar över Juventus. Välkommen tillbaka nu, välkommen. Välkommen. Du kommer nog få se en tävlingsmatch faktiskt mot Landskrona. Vi har gjort två värvningar. Vi har tagit in Edvin Tellgren från Norrköping som har utlånat till Brommapojkarna. Spelade typ inte ens i Brommapojkarna och nu ska han komma in och vara ordinarie för oss. Det är så jag jobbar. Och sen har vi också tagit in André Alvarez Perez som missminn mig rätt, men hade inte vi honom. Jag vet att du vet. Hade vi inte honom i Dalstorp? Jag vill tänka mig att vi hade honom i Dalstorp. Men inte 100%. Lira ju, handbromsen, fint. Grejen är att hans namn låter som att alltså det är någonting, hans namn klingar med offensiv fotboll. Känns det inte lite så? Känns det inte lite som att han har ett väldigt offensivt namn? Det passar inte riktigt. Kudret. Kan lämna vår klubb. Ja, vad heter han i förnamn? Jag vet typ han heter. Vad heter han? Ge mig det. Vincenzo, ja. Vincenzo Italiano. Väldigt offensivt klingande namn. Fast samtidigt, italiensk fotboll är väl inte offensivt klingande överhuvudtaget. Catenaccio och allt vad det heter. Alltså, jag säger det hela tiden. Italienska ligan, det är en scam. Det är en scam. Hur många spelare ser inte bra ut i Serie A och sen går de till vilken annan liga i världen och så ser de mediokra ut. Helt ärligt. Det får liksom Ronaldo eller Lukaku att se ut som Prime Ronaldo ibland. Kom igen. Det där var inte bra. Hur länge är han skadad? 3 veckor. Får sätta in en fake målvakt, kul. Inte ens det. Och just det här är ju farligt läge. Jakob Kindberg har vi. Vi har Jakob Kindberg. Hej. Vi har fortfarande för mycket spelare i det här laget. Alldeles. Ja, okej, nu har vi U19. Men alldeles mycket spelare. Hej. Lägg till på utvecklingslistan. Så länge han är regelbunden startspelare så är jag nöjd. Let's go! Första tävlingsmatchen i streamen och sista matchen i avsnittet. Har man fysik så ser man ju bra ut. Ja, så är det. Ja, jag menar, alltså, ta till exempel liksom, ja men Småling, han går till Roma och börjar snacka som att han är liksom Serie A:s bästa mittback. Jag har sett Småling tillräckligt mycket för att säga att han är inte. Så. Och liksom, så många spelare, typ Darmian, går till Inter och vinner Scudetton. Och spelar liksom nästan ordinarie i det laget. Så bra är han inte heller. Tammy Abraham också ett praktexempel. Han går liksom till Roma och ser hur bra ut som helst. Bara, ja, han var okej i Chelsea, men han stack inte ut. Och det är ingen superbra fotbollsspelare. Det är väl egentligen Kulusevski som han såg knappt bra ut i Juventus. Spelade väl inte i något ultimat Juventus lag. Men han har faktiskt spelat ut tråkigt Tottenham alltså. Conte i Tottenham tycker jag är deppiga. De var så jäkla kul under Pochettino. Men nu är det bara... Det är så äs att titta på Tottenham alltså. Och de, alltså så här,
tittar man på deras backlinje, typ Dyer, Ben Davis, alltså det är, jag förstår varför de spelar som de gör. Jag förstår varför de spelar, och Son har ju sett riktigt tråkig ut. Ja, det hade varit kul om Napoli vinna. De kommer ju vinna, det är redan klart. Alltså skulle de klappa ihop det här med tanke på hur alla andra lagen ser ut. Det enda är ju inte, men det är ju, de kommer inte gå rent. Inte, kan jag inte se. Så att ja, Napoli, det är klart. När de vann senast 1900 var det typ spontan fest i stan i en vecka. Ja, jag kan tänka mig att det är nästan ännu längre än nu. Det är väl ändå ingen som riktigt har trott att de ska vinna detta året, men alla andra lag har varit riktigt keffa. Milan är ju, Milan var så desperat, alltså de tog ju in en Zlatan som har ont i knäna och är liksom 43 eller vad är han? Det är också liksom så här, Zlatan kan gå till Milan och vara liksom avgörande efter en mega skada. Och liksom trappat ner i LA Galaxy. Han ser inte bättre ut i Milan än vad han gjorde i LA Galaxy. Så inte det mycket om Serie A. Ah, just det. Men det kommer inte påverka Tottenham. Men den sportchefen har gjort ganska bra affärer, tycker jag, för Tottenham. Bentancur är ett bra namn. Han hade jag kunnat tänka mig att ta i United. Definitivt. Ja, den här matchen är ju klar redan efter första halvleken, kan man ju minst sagt säga. Svenska cupen, underbart. Edwards kommer nog inte spela. Har vi honom på bänken, den nya? Nej, det hade vi inte. Men in med Ronny Jansson. Där. Oj, Olafsson med fel fot. Easy beasy. Ja, han har gjort ett bra, vilket vore supernöjd som han blev avstängd. Ja. Det förstår jag. Inte för att Arsenal kände sig väl inte jättehotade av Arteta. Ska väl bli lite nu. Ska väl bli lite straffad. Hur känner du för det? Efter City-härvan, tydligen, har jag läst. Jag tycker på poängavdrag, men det är ju bara för att jag är en rättvis man liksom. Som står för lagen och saker, det som är rätt. Och är väldigt opartisk. Objektiv i min bedömning. Olafsson, Chamon, ska vi ha sex? Jensen, oj. Vi har kul idag. Fullsatt. På guldfågeln typ. Jag kan med stor sannolikhet säga att det inte hade varit grejen i ett sånt här ösregn i Svenska cupen, första gruppspelsmatchen. Och det hade troligtvis spelat på gasten. Sedan, det kan bli en kontring här för Landskrona. Alltså Kargbo kan göra årets mål. Han kan göra årets mål. Eller årets assist också. Här kommer Rödlund. Nära. Nej, jag har läst någonstans. Jag vet inte, det kanske bara var någon skit. Arteta punished City ban. Har City fått en... Nej. Har de fått en 2 års avstängning? I Champions League? Why Arsenal and Arteta do not want Manchester City to be deducted points even if it would guarantee them the Premier League title? Jag vet inte, jag har lärt någonstans. Men det kan också vara bullshit. Det bara bläddrade förbi. Åh, reklam.
Gotta get that cash, you know. Gotta get that cash. That dough. That dough, dough. 6-0 dunder. Det är allting för den här streamen. Min comeback till Twitch-scenen. Mot 400 följare. Jag har ingen anledning alls. Hoppas ni har det jättefint, Jostik. Jättekul. Oh, idag fyller jag år. Grattis, grattis. Alla skriver grattis till Sixten. Grattis. Ja, må han leva. Ja, må han leva. Du får bjuda på lunch först, va? Jostik. Usch då. Jag fyller 15 september, så det är inte tag. Det är tag kvar. Värsta förmågan. Ja, det är för kul. Men tack för att ni har tittat, Sixten. Tråkigt att du joinade så här sent, men hoppas du har en jättejättefin, eller haft en jättefin födelsedag. Så hoppas att jag kommer tillbaka om inom 2 till Twitch. Så får ni ha det jättefint. Ha en kanonkväll. Så ska jag titta på United. Och det kan bestämma lite hur dagen har varit. Tack för mig. Ha det bra. Tjup.